Hej, jag heter Johan Falk och välkommen till episod 7 av Learning Through Police. Här kommer vi i turbofart gå igenom hur man hanterar användarebehörigheter och roller i Drupal, som kanske är ett av världens bästa publiceringssystem. Nej, egentligen bara ett bland många andra, men det är i alla fall ganska kul att hålla på med. Så, jag heter som sagt Johan Falk, har en sorts hemsida där man kan kolla in till exempel min gamla avhandling. Men bättre är ju förstås att gå till groups.drupal.org/sweden och besöka vårt forum, för där finns det så mycket att lära sig. Så, dagens fråga kommer från Vlad Tepes. Han säger, jag hänger i en ram men skulle vilja veta hur man hanterar användare och behörigheter i Drupal. Kan du visa mig det, Johan? Jajamän, Vlad! Det ska vi fixa. Häng kvar där så ska vi nog kunna reda ut det här. Först så vill jag skicka ett tack till Node One som har gjort det lättare för mig att spela in screencasts. Tack till dem! Ni har ju faktiskt gjort om er webbplats lite grann. Det är sån här cool, snygg nu för tiden. Och har dessutom en liten cool flagga. Ser bra ut det där. Här är en sajt som jag satt i ordning för att spela in screencasts och visa hur man hanterar användarebehörigheter och roller. För att göra det här så dyker man in på administration och inte helt oväntat user management. Här finns det ett antal olika val. Access rules kommer vi inte kolla på. Admin role är en bonusmodul som är installerad här bara. Vi kommer kolla in permissions roles och inte minst user settings som vi börjar med. Här har vi olika inställningar. Man kan tillåta användare att skapa nya konton på sajten. Skapa nya konton, men administratören måste godkänna dem. Nu tog jag dem i fel ordning här. Och så kan man också ha det så att bara administratören kan skapa nya konton. Vill man att det ska finnas vissa anvisningar när man skapar ett nytt konto kan man fylla i dem här. Bara du som har TUP-CAM kommer att godkännas som medlem på sajten. Ha! Sådär. Snyggt! Nu kommer det här inte synas ändå eftersom man inte kan ansöka om medlemskap här utan. Men ni förstår ju det. Bra. Här under så finns det en massa inställningar för e-brev. Om man har fått ett nytt. Om en administratör har skapat ett nytt användarkonto så skickas det ut ett e-brev och innehållet i det e-brevet finns här. Här har vi först subject-rutan i e-brevet. Det är inte så mycket att säga om det förutom den här site, utropstecken site. Det är en liten token som kommer bytas ut mot domännamnet för sajten i det här fallet, video.drupalsverige.se. Det finns en rad sådana tokens man kan använda. De står här. Och är ganska självförklarande. Det finns användarnamn, lösenord, URL och lite sånt där. Här är innehållet i själva mejlet. Ganska enkelt att förstå vad det handlar om. Nu är det här inte enda tillfället att skickas ut e-brev, utan det kan vara till exempel också när man ber om ett nytt lösenord. Då ser det ut så här istället. Snyggt. Och det kan man ändra det också. Anpassa. Jag tror att om man installerar svenska, vilket vi kommer göra en annan screencast hoppas jag, så får man de här grejerna på svenska allihopa. Annars får man ändra det för hand och det kan man också göra. Så, vi kommer inte spara det här för det finns ingen anledning till. Jag har inte ändrat på någonting substantiellt. Istället går vi in på permissions. Här kan vi se, finns det 100 olika saker som man kan ha behörighet eller inte behörighet att göra på webbplatsen. Vi ska speciellt kolla in två stycken roller här uppe som heter Anonymous User, de som inte är inloggade, och Authenticated User, de som är inloggade. Här kan man bestämma vad de ska ha behörighet eller inte behörighet att göra. Till exempel kan man då tycka att anonyma användare ska få läsa kommentarer, då kryssar man i den. Och så tycker man att anonyma användare ska få skriva kommentarer. Nej, för att det ska man inte göra. Sådär. Kan man ändra massa saker. Det finns mycket behörigheter att hantera i Drupal och moduler. Med nya moduler kommer det fler behörigheter som man kan justera. Det kan vara ganska lätt att glömma bort det när man har lagt in en ny modul. Och sen så kan man inte använda det om man förstår inte varför. Det är för att man inte har superanvändarkontot igång. Och användaren som man är inloggad med har inte alla behörigheter som finns. Tycker man att det är jobbigt så tar man och installerar admin role-modulen så slipper man sådana problem. Men det är en helt annan sak. Vi tar bara en snabb koll på vad det finns för grejer här. Här har vi block som man kan administrera, kommentarer, skriva, läsa och så vidare. Filtrera en nod, att skapa, redigera eller ta bort noder av olika typer. Finns här. Här har vi bara page story just nu men ni förstår idén. Systemmodulen att hantera filer och grejer. Ja, det är sånt som administratörer gör.
Det finns också meny om jag inte har fel här. Justera menyn hur den ser ut och sådär. Men man blir förstås nyfiken på vad är det för något som står här borta. Här kan man tydligen ge andra behörigheter. Jo, förstår ni, det är roller som finns. Klicka på den här så får ni se. De två rollerna anonym användare och inloggad användare finns från början. De andra är skapade i efterhand. Och det gör att man kan låta till exempel bloggare ha egna behörigheter på sajten. Jättefiffigt. Alla bloggare som är inloggade får automatiskt authenticated user. Men så är de dessutom bloggare, så att då kanske man har aktiverat att de får skriva noder av typen blogg. Jättefiffigt. Så, det är väl ungefär det tänkte jag säga. Det är det, ja. Om man är nyfiken på vilka användare som finns på sajten, klickar man på users här. Det kommer jag inte göra just nu. Och that's it. Hoppas Vlad att det här hjälpte dig att bli lite klokare på hur användare, behörigheter och roller fungerar i Drupal. Tack och hej!